välkomna till en ett avsnitt av Wildstar. Och som ni ser så är jag i min character selection screen. Där jag ska välja character. Eftersom att i förra avsnittet så lämnade jag med min cliffhanger när spelet kraschade. Och nu ska vi se här vad som har hänt nu när vi startar upp spelet. Jag har inte startat upp spelet innan. Så vi ska se vad som händer. Jag hoppas att det ska funka och att vi inte behöver börja om hela skiten. Enter game. Okej, okay, hittills ser det bra ut. Jag gissar att det kommer vara en cutscene. Okej, okay, vänta, okej. Okay. All right. Så vi flyger lite här. Okej, okay, vad? Och vi har lite bots. Är det här mina bots? Eller är det... Bruiserbot. Nej, för engineers har liksom som bots som man kan göra. Så jag tror att det här är då open world stället där man som man är där riktiga MMO take place. Så jag tror det här är någon form av spawn. Access to transportation console. No, I don't want to return to Crimson Isle. Så events har vi. Place skulls on spikes. All right. Så det är nu själva quest MMO epicness börjar. Ja. Det är domination spawnet här. Warm hands. Får jag healing då eller någonting? I don't know. Okej, men Zeta. Så har vi en mount. Men vi kanske inte har en mount. Nej. Nej. Det är typ en... Ja, jag vet inte. Okej. Okay. Så, men... Vi testar och ser. Vi går till... Settlement Authority. Vi testar att gå tillbaka till Crimson. Oh, wow. Testar du... Oh, vänta, den här är en quest. Strength and blood. Yeah. You come to the savannah and to participate in their great hunt. First, you must speak to the blood shaman Sorkin at the blood altar. He will show you the way. I will tell them to expect you. Know that there can be no acceptance by... speak to blood shwaram flormram. Jag kan inte uttala någonting i det här spelet för sig. Okej, jag tror att Bloodshrarum här är Bloodshrarum. Hej. It is you again. What is you that you seek? Welcome to Bloodfire Village. Do you seek to learn the ways of Bloodfire Warrior? Tillian. Yes, Bloodshrarum, I do. Listen closely. You will become a Bloodfire warrior or die trying. Okay. You desired the acceptance of the Bloodfire clan. Then enter the spirit world. Sacrifice a war pig and defeat the three Bloodfire warriors for their acceptance. Okay. Aim your weapons true. Tasks, step into this thing. Whoa. Okay, survive the right path of passage. Huh? Vad ska jag göra? Där finns en sacrificial war pig. Eller? Survive the rite of passage. All right, sacrificial war pig. Kan jag skjuta dig? Nej. Survive the rite of passage. Huh?
Vad ska jag göra? Completed Bloodfire Blood Ritual. Okej. Jag är Bloodfire Village ska jag till nu. Är jag här? Nej. Nej, vänta. Okej, nu fick jag ett meddelande. Från Ina Ingrid Mölle. Nu ska jag bara stänga av det. Okej, stänga och skip. Okej, skip. Men, jaha. Jag måste tillbaka hit. Men vad ska vi göra då? I don't get it. Så engineers, deras som primary weapon, de har ju såna här pistolerna också. Men så har de såna här bots som man kan använda, som följer efter den typ. Wow. Kommer det typ enemies? Eller? Jag pratar med Blush Varmer. Report now. Capture a war pig sacrifice. Bring it to the blood altar to begin the ritual. Hur gör man det då? Electrify den, nej. Skjuter jag på den, nej. Ja. Men hur tar jag honom? Det här är något speciellt item jag måste ha. Heavy gun of devotion. 45 assault power, 81 assault power är det vi har nu. Men hur tar jag den här sacrificial war pig? Vad är den där pilen där borta? I need to know. Är det dit den här pilen pekar? Nej. I'm gonna go no. I wanna know. I am gonna go no. Oh, XP! Vad hände? Fick jag XP nu? Vad är det här? Travel speed station. Har jag extra travel speed? Oj, oj. Vad är den här typ strålen? Nej. I have no idea. Jag kan prata med dig. Se. Nej, jag kan inte alls prata med det. Se. Vad händer när jag klickar på se då? Nej. Okej, hej då. Ja, du har en quest för mig. Kan jag inte typ ge upp quests? Åh, jag kunde ge upp den. Vad bra. Nu är det här typ eventet som vi kan gå till. Let's go to the event. Är den högst upp här på? Eller finns det en dörr någonstans? Jag hoppas det finns en dörr. Ja, här säkert. Jag ska upp. Makes sense. Helt plötsligt. Men hur? Vad ska man göra här? Okej. I'm scared now. Jag vill inte till Bloodfire Village. Jag vill någon annanstans. Vad är det här?
Activate. Bind your recall point to this transmit terminal. Sure. What's it like having such a limited intellect? Is that why you want to come back here? Click the recall button to teleport back to either your most recent bind location or your home. Okay. Men jag vill köpa ett hus. Jag vill köpa en dita. Oh my god. Är det Mondo's Axe? Nej. Jag trodde det var Mondo's Axe. Okej, men vi hittar en annan quest. Här är en kille som har en quest åt oss. Agent Lex. The name is Lex. Agent Lex. Special Agent Lex. We caught an orange spy, but attempts to extract information have failed. He may prove less intrigued with someone not applied with the ICA. IEC. Another skilled operative is always welcome. Okay, interrogate the captured thingy. Hello. Hey. Whoa. Return to Agent Lex. They're on lit quest. Efficiency is my middle name, literally. The Orange Defiance would be admirable if it was not so pathetic. Still, we might just we must be vigilant. Inform me immediately if you learn anything more. I'll keep an eye out. Vad är allt? Jaha. Okej, det är en quest här borta. Här. A true hunter will always Blood have rush. Respect. Okay. I seek fearless hunter. Might I be you? The savannah is full of deadly predators. Spill their blood and prove you'll be worth to me. Savor the slaughter. Travel to the bloodfire savannah. Duin. You're already casting. Se! Vad är det med er att se? Bloodfire Savannah. Huh. Keep an eye on the hazard bar by the top of your screen. Something is bound to happen when it fills up or depletes, and chances are it will be hazardous. Why hazard bar? The Savannah teams with wildlife. Savannah teams both prey teams and deadly wildlife. Predators. Both prey and look deadly for the predators. Game huntresses in the savannah. Oh. Try to Sorry. Impress them by killing a nearby predator. Okay, game hunter. I want to see your skills. Welcome to the hunt. I watch the savannah, observing the great hunt. Kill a beast before my eyes, and I will spread tales about your glory throughout Bloodfire. Follow your hunter's heart. Ooh, cool. Hey, beasts. Are you a beast? Oh, wait. Scanbot! Scanbot, go! I have about 2000. Hey. Hej, ja, okej, du ser mig, bra. Kom här, aj. Aj, aj. Var är du? Här, kom då. Nej men, det är min beast. Challenge begins. Jaha, challenge. Jag vill bara ha en beast som jag kan. Okej, är du beast? Är ni beastar? Jag ska electrify, nej okej. Jag skjuter er. Wow. Okej, kom här. Okej, hej. Du kan väl se mig nu? Hej. Du borde kunna se mig nu. Nej! Kom tillbaka! Nej! Va? Kom tillbaka! I'm gonna shoot you in your face!
Double kill. Double kill. Ja, du såg väl det där. The great hunt calls and true hunters follow. Okej. Okay. The great hunt. Ja, jag måste bara döda såna här typ puma grejer. Okej, okay, puma grejer. Kom si. Ni var väl här. Okej. Okay. Scanbot, do your thing. Och den där måste jag scanna. Oh my god, it's a data cube. Damn, data cube. I continue to be impressed by our progress. The sheer variety of life forms that have arisen here far exceed even our most conservative projections, indicating that a nexus will indeed provide a suitable location for achieving the ultimate goals of the project. Okay. Bra att veta. Hej, mannen. Du är en puma. Ja, du är en puma. White paw predator thingy. Hur mycket liv har du? Oh my god! I have like no health. Oh my god, jag dog. Hoppsan! Wake here! Jag har inga guldcoins, eller? Jo, det har jag kanske. Okej, du, hej! Bli skannad av min scanbot. Go get scanned. Okej, paw thingy. Ow! Shit! Oh, loot! Scientist mission unlocked. Okej, såna white paw grejer. Här har vi en white paw grej. It's mine. Jag är ens någon skada på den till då. Jag ska döda den. Ah, fan. Jag fick i alla fall lootet. Nu behöver man döda. You have died. If you're in an open world, you can either revive at a nearby... Oh. It's mine. Och den är nästan... Men vad fan! You can either revive at nearby Hollow Crypt or pay a fine to revive here. But use instant resurrection wisely as it has long cooldown. Ja, nu kan jag inte... Vi sätter den nearest Hollow Crypt. Oblivion awaits you. Okay. And it looks like Oblivion will be so disappointed. Jag kanske borde ta den här questen senare. Så jag cancelar den och jag cancelar den här, jag inte cancelar. Men jag cancelar den där också. För att de är för svåra, de är lite mer kanske late game tror jag. För att jag kan inte slå dem där än. Jag behöver levela upp lite först. Kan vi ha någonting här? You say you enjoy a good rip snorter? No one's breathing down your neck. If you're looking for danger and excitement, you came to the right place. Group 2 plus, nej tack. Jag vet inte vad något av det här innebär. Oh my god, ditt skepp. Kan jag flyga det? Jag vill flyga det. Kan jag flyga det? Hallå? Jag vill flyga det, för jag vet att det finns typ grejer man kan... Ifall du har en settler på ditt team, då så kan du med dina kompisar, kan din settler bygga den här grejen. Okej, så sacrificial pig. Jag måste typ ha en scam åt. Okej, så här borta finns det grejer som vill bli knockdown. Crap.
Finns det grejer som vill bli scannade av min scanbot? De älskar det. Okej, kom igen scanbot. Du har inte, du klarar det här. Bra jobbat scanbot. Nu är jag på väg ut. Okej, nej kanske inte. Jag kan två-hit killa dem. Amen. Kom igen, ska du också. Du vill också vara med och leka. Challenge begins. Oh, nej, inte challenge. Okej, jag kan scanna dem nu. De är döda. Oh, nej, det börjar blåsa. Okej. Så. Jag vill verkligen flyga den här. Oh my god. I'm on top. I'm on top of the world. Nej men... Oh! Collect. A skull without a home. You found an out of place skull lying on the... Oh! Ja! Kolla. Okej, ta den där skallsen. Och sen... Så ska man till The Tower of Awesomeness. Vad nu The Tower of Awesomeness är. Och sen sätta skulls där. På den här stora trappan som vi var på förut. Här borta. Jag har bara ett par skulls till. Let's go. Och jag sätter place skull. Achievement Headhunter. Yeah. Men sluta be mig att vacuuma loot. Kan jag collecta någonstans den här event-grejen som är med skulls? Kan jag collecta, fick jag någon reward för det eller vad? Ja, du kanske. Death to those who betray. A skull without a home. Covenants. Jag tror jag fick. I will tell them to expect you. Place skull on spikes. Okay, talk to apprentice Levera. Hur långt är det? 300 meter. Kom igen. Varför ska det vara så långt bort? Och var någon scientist grej? Men vad är det C-grejen? Är det bara jag som inte vet vad det är? Känns som den är... Oh, hej. Crush your enemies, reduce them to quivering chance. Ja, men se. Åh, oh, vad är det med jag ser? Okej, hej. Give me your report immediately. Blast first, Morpheus. I'm here to help. My master's blind and fool, Moyo Moody's. The Moody shall die. Tear those secrets from the darkness. Kill dead... Bah! Kill dead blind Moody's. Blind Moody? Är det där en dead blind Moody? Nej, det är en behemoth. Okej, bra. Är det här en dead blind Moody? Nej, det är en planta. Vad är en Moody då? Moody. Okej. Utåt. Gnarflut. Åh, oh, det är scientist grej. I'm out of here. Deadwind Moody's. Deadwind Witch Doctor. Nej, fy apor, elaka apor, double kill. Inga bra apor, I am dead, no,
inte spåna för att ta en halvtimme att respawna. Så. Nearest Hollow Crypt. You return to the land of the living. But I'm certain we'll see each other soon. Tack. Jag hoppas också vi ses snart igen. Eller inte. Men 300 meter till nästa deadline. Åh, en bok. Min bok. Tack. Åh, här är Engineer Placet. Yay. Åh, Engineer Giva. Du vill någonting. Hej då, Moody's. Jag vill göra någonting med Engineer Giva. If technology was religion, I would be high priest. Explosive Mabudin. Mind control device you see attached to Mamudin with explosives, lots of explosives. You take for test drive, yes. Purchase make good target. Go, he's waiting. Speak with Engineer Biba to take control of a Mamudin. Okay. Where in here? Engineer Biba, inte Giba, Biba. Okay. Need your assistance now. You have given the ability to control a Mamudin strapped with explosives on his back. Guide. Oh my gosh! Explosive Mamudina. Oh, det gick snabbt. Se, hon ringer mig. Why are you wasting time? Almost happy to see you, almost, but not quite. Okay, Ethan. Your assistance required. Mamudin swallowed me. Oh, hurry, locate beast. Get me out. I'll get you out. Now, reward later. Okay. Speak with Engineer Biba. Need your assistance now. Okay, I am a boobin. Vad ska jag göra? Find Scout Furio. Ja, han här. Find Scout Furio. Okay, 34 meter hit. Scout Fovio. Här. Ma? What? What? Okej, vi snackar med Engineer Biba igen. Aj! Vem ville döda mig? Elden dödade mig. Okay, Biba. Need your assistance now. Kill poachers in Bloodfire Savannah. And how do I kill them? And I don't see a crap because of this big thing. Varför har lite health? Liksom va? Need your assistance now. Speak. Okay. Den har lite health. Jag vet inte ens vad det ska vara. Kill poachers. Nej, men... Need your assistance now! Kill poachers. How do I kill them? Trigger explosives! Nej! Jo, jag sprängdes! I think I made it. Nej, need your assistance now. Kill poachers. Trigger explosive. Double kill. Oh, I think I killed something. Speed. Oh, I must have. Vänta, va? Okay, det är någonting buggigt med det där. Någonting. Need your assistance now. Nej! Don't give me the power. You're going down. Nej, fan. I died? Men! Åh, kolla, jag kan springa runt. You're dead. Hey, I'm inside you. Okay.
I'm not saying I'm counting your deaths, but it's a lot. Tack, tack. Jag vet, jag är sämst. Use basic max health station. Wow. Jag vet inte vad det är. Need your assistance now. Engineer Biba. All right, I don't know. Men vi ska i alla fall ta avsluta det här avsnittet, så tack så mycket för att ni har tittat. Välkomna. Oh, jag dör inte av elden. Yeah. Tack så mycket för att ni har tittat på det här avsnittet av Wildstar Beta. Jag hoppas att vi ses i nästa avsnitt. Bye bye.